fått begäran, tre begäran på den låten som kommer nu. Och det är Sidney Bechets mästerverk. Kajte och jag ska göra den. Och jag hoppas att ni har roligt den här stället tillsammans med oss också. Vi njuter i alla fall hejdlöst att få vara på den här scenen. Ja, var någon som kräkte. Förut kom. Är ni klara? Ja! Petit Fleur.